Jag har en hemlighet. Vågar du höra den? Stina är ju inte som andra barn. Hon stänger in. Now the book says that those who live ungodly shall be sentenced to death. Såg du henne i källaren? Såg du någon annan? Han vet väl för fan inte vilka vi är. Modus kommer i höst i TV4.